Johan Larsson, grattis till segern mot Djurgården. Hur sammanfattar man detta? Tråkig match tycker jag. Det är väl ingenting man vill betala för att se på igen i alla fall. Men 3 poäng som betyder otroligt mycket för oss i omklädningsrummet där inne. Och lite andrum efter torsdagens debacle. Tuff match ändå. Det kändes som att Djurgården framförallt kanske andra halvlek tryckte ner oss en bit. Men om du tar det från första halvlek. Nej, men som jag sa, det känns som att det är otroligt lågt tempo i matchen överlag. Vi låter dem ha ganska mycket boll. Men jag kan inte komma på att de har någon vass målchans eller någon målchans egentligen att prata om. Jag tycker att vi försvarar oss bra, vi är stabila, vi står bra. En stabil insats som gör att vi i alla fall får chansen att vinna. Så länge vi håller nollan så kan ju vad som helst hända och det gör det idag. Det gjorde det idag och du var inblandad i detta. Berätta lite om det där märkliga målet då. Nej, men jag tror jag får bollen utav Tim. Ganska långt ner på egen plan, va? Och tar den förbi Radetinac. Och vill väl egentligen ha lite andrum så att vi får trycka upp laget. Och ser att jag har väldigt mycket yta. Så jag löper och löper och löper och hoppas att någon ska gå djupet. Och blir lite småtrött själv och hoppas att jag kan lyfta in på Jeppe. Men Jeppe har stannat. Missförstånd mellan målvakt och Rune, så det var härligt att se den rulla in. Mål blir det, 3 poäng och så studsar man tillbaka då från Häcken-matchen som var en tuff händelse givetvis senast. Och känns som att vi har någonting på gång här nu inför raserande av omgångar. Ja, nej, men det gör det absolut. Men det är viktigt, det är väl det som är, vad ska man säga, uppsidan med en så här tät allsvenska. Man hinner inte riktigt njuta av segern och man hinner heller inte älta förlusterna. Så att vi har verkligen inte ältat det som hände. Det kommer vi inte göra med den här matchen heller, utan vi vet att det är en tuff match i veckan. Och sen på söndag möter vi Varberg hemma igen. Så att det är bara fullt fokus på det och så har vi några dagar ledigt efter det. På igen och grattis en gång. Tack.